Med alla skandaler kring Facebook och appar som lagar känslig information, varför slutar vi inte bara helt med sociala medier? FOMO, fear of missing out, skulle jag säga. Att vi inte vill missa något som händer. Sen är det ju också så att nyheterna eller posts är så korta. Och det är så lätt att säga, jag läser en till och en till och en till. För det tar bara några sekunder och sen har en timme gått. Vad är risken med att använda sociala medier? Risken är att vi avslöjar mycket mer om oss själva än vi faktiskt vill göra. Och vi vet inte vem som ska ta del av informationen om oss och vad den ska användas till och hur det ser ut i framtiden. Vad vi lägger upp själva är ju bara toppen av isberget, men resten är vårt beteende på nätet. Och om vi kan minimera informationsflöde mellan olika tjänster och mellan sociala medier och andra webbsidor, så kan vi minimera vad som kan samlas in om oss och vilka slutsatser man kan dra av vårt beteende. Okej, så allt vi gör på sociala medier och när vi surfar på nätet kartläggs. Finns det något sätt att undvika att det händer? Vad man kan göra är att använda olika mailadresser för att registrera sig på olika tjänster eller webbsidor. Man kan använda olika browser för att separera. Och man kan använda plugins för att radera cookies, för att minska spårning, för att stoppa scripts så att kod inte kan utföras.